2467 eller 2464. Ja. En maträtt stoppas in i ugnen. Temperaturen i grader Celsius stiger enligt ekvationen. Så jag skriver ekvationen då. I är lika med 220. Sätter jag med 200. Va? Ja, precis. Multiplicerar med i upphöjt till negativ kx. Eller? Okej. Okay. Ja, 220. Där k är en konstant och x minuter. Den tid rätten stod i ugnen. Efter 15 minuter är temperaturen 53. Bestäm konstanten k. Så har vi 53 där då. Är lika med 220. Sätter med 200. Multiplicerar med i upphöjt till negativ k. Multiplicerar med efter 15 minuter. Så har vi 53. Om vi subtraherar båda led med 220. Min hjärna funkar inte som det ska idag. Så får vi. Vad får vi? 53 subtraherar med 220. Så har jag negativ 167. Så får vi negativ 200. Och det blir med i upphöjt till negativ k. Och det blir med 15. Eller 15k om ni vill. Så om vi dividerar båda led med 200. Så den här blir 1. Alltså negativ menade jag. Så blir det 1. Så har jag 167 dividerar med 200. Så har jag 0,835. Och sen har vi i upphöjt till negativ 15k. Om vi tar ln till båda. Så får vi ln där. Ln där. Så har jag. Och sen tar vi ner den så får jag ln av 0,835 är lika med negativ 15k ln av e. Och det här är 1. Om vi dividerar båda led med negativ 15 så får jag k är lika med ln av 0,0, nej inte 0, 835 dividerat med negativ 15. Så k blir ln 0,835 dividerat med 15, negativ 15. Så får jag positiv 0,012. Jag kanske skriver på det sättet. Så vår funktion ser ut så här. I är lika med 200. 20 subtraherar med 200. Så det är i upphöjt till negativ 0,012x. Så, det är vår funktion. Vad är frågan? Ja, k har vi bestämt redan. Så här är k-värde. B. Med vilken hastighet förändras temperaturen efter 15 minuter? Så vi måste ta i prim 15. Så har vi den här 0, så tar jag här med derivatan av en konstant är 0, så 200. Jag hoppas att ni förstår att derivatan av en konstant är 0. Så jag har skrivit här 0. 200 multiplicerar med, vi ska använda den här nu, derivatan. K är negativ 0,012. Så där är i parentes. Multiplicerar med i upphöjt till negativ 0,012. Och x är det 15 minuter. 15 minuter. X är varje minut. Precis. Om jag räknar den nu då. Så är jag negativ 200. Multiplicerar med negativ 0,012. Multiplicerar med shift ln så får jag i. Och sen parentes där då. Så är jag negativ 0,012. 0,12 multiplicerar med 15. Så får jag 2.
2 grader Celsius per minut. Så efter 15 minuter så den ökar. Alltså maträtten ökar med 2 grader per minut. Se vilken temperatur har ugnen efter en lång tid. Motivera. Jo. Det kan jag. Efter en lång tid så tänkte jag att det skulle vara 220. Varför det? Därför att det här är 220 är maximum ugnstemperatur. Har de lagt det. Så den kan öka ända tills den här blir noll. Den här delen blir noll. På något sätt. Men då har vi 220. Maträtten blir 220 grader. Har jag tänkt i alla fall.